Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Adsu, Hygienteknik och Happy Homes. Så då är matchen igång. Västerås får börja med bollen. Gustafsson upp mitt i plan här och lägger en jättefin djupledspassning. Sen ner. Ja, 1-0. Vilken fantastisk passning av Gustafsson. Oj, jag tror den går faktiskt mellan benen på Larsson. Ja. Alternativ både höger och vänster. Ja. Och nej, igenom. Ja. Det är 3-0. Ja, det är mycket bra åkning. Malin Kall där, som är väldigt, väldigt kylig, som åker igenom hela Västerås försvaret. Ja, släpper det ut på den där. Ja, det iskallt spelat där utav Sven Lear. En spetsning på Bodén. Kommer till Ström runt. Och det är en mycket bra passning. Den var på. Och den är mål. Det är Moa Friman. Sätter den. Fantastiskt bra passning utav Ström där. Ja. Den är på millimetern. Mikhailova i mitten och han har fram till Ström. Ja. Ja. Och då ligger man ett flipp igen. Ja, det är mycket bra. Riktigt, riktigt snyggt. Ja. Oj, här kan det bli ett jätteläge för Lohineva. Fri mot målvakten. Och hon sätter. Ja, då kom det äntligen då. Ett mål för Västerås. Ja. Måste ju kännas jätteskönt för. Ja, det blir ett läge utav det där. Ja. Och det är mål. Bra räddning. Ja. Men returen ut. Ja, det kändes som det var ett mål från ingenting egentligen. Ja. Oj, vilket skott. Är det Mikhailova som drar upp den där i krysset? Ja. Sändningen presenteras av Sportbladet Play, Adsu, Hygienteknik och Happy Homes.